Här har jag ritat en riktigt fin halv liksidig triangel. Och då vet jag ju att om den sidan är 5 så måste ju hela, det är halva sidan där. Då måste ju den sidan vara 10 cm. Och så vet jag att höjden enligt sidan 15 då så är ju höjden roten 3 gånger den här biten som är här. På B-uppgiften så är det ju gamla vanliga formen här. Arean har vi, basen går höjdledat med 2. Och då tecknar jag den och här kan man då skriva så där om man vill eller man vill skriva så som det står i facit här. Och det är exakt värde så vi räknar med roten nu och vi räknar med bråk också. Men det är det exakta värden.